Matte 2, uppgift 1437, och då har vi ett ekvationssystem. Och vi ska alltså hitta skärningspunkten mellan två olika linjer här. Och använda additionsmetoden. Du kan substitutionsmetod och grafisk lösning just nu, men du behöver kunna additionsmetoden också. Sen kan man alltid välja. Och här har vi ju 2x och här har vi x. Och det vore ju bra om vi kunde få minus 2x här. Och det kan vi få om vi förlänger med minus 2 överallt här. Multiplicera in minus 2 överallt. Då får vi ju här minus 2x. Och minus 2 gånger minus 12 blir plus 24y. Och minus 2 gånger 8 blir minus 16. Den översta står kvar. Nu kan vi ta bort de här. De additionsmetoderna tänker vi neråt. Och minus 8 plus 8y plus 24y blir 16y. 12 minus, eller plus minus egentligen 16. Men plus minus på varann blir ju minus. Så 12 minus 16 är ju minus 4. 16y är lika med minus 4 är lika med 0 nu. Och då flyttar vi över. Vi tar plus 4 på både vänster sida om likhetstecknet. Men då måste vi ta det på höger sida också om likhetstecknet. Så då får vi att 16y är lika med 4. Dividera med 16 för att få bort 16. Vi vill bara ha y kvar. Och då så får vi att 4 delat på 16, och det kan vi förkorta lite om vi vill med 4. Och då får vi 0,25 i decimalform, 1,4 eller 1 delat på 4 i bråkform. Använd någon av de här för att räkna ut x-värdet. Och jag väljer att använda den där för x är positivt där. Och då gör jag det, men jag byter ut y-et som ni ser till 0,25, för det har vi räknat ut. X minus 12 gånger 0,25 plus 8. 12 gånger 0,25 är 3, alltså minus 3 plus 8. Så x är plus 5 är lika med 0, men vi vill ju bara ha x kvar, så då tar vi minus 5 på vänster sida om likhetstecknet. Och då måste vi ha det på höger sida med, så x är minus 5 och y är 0,25. Lösningen på ekvationssystemet är punkten där de skär varandra. B-uppgiften. Ja, då har vi 0,5 z där och z. Om vi multiplicerar med 2, minus 2 till och med, så får vi ju minus z där. Och då kan man eliminera bort dem där. Titta hur vi gjort. Men du måste multiplicera med hela den här raden. Och då får vi att minus 1,6y plus 16 är lika med 0. Vi tar och flyttar över. Om vi tar plus 1,6y där. På vänster sida om likhetstecknet så måste vi göra det på höger sida också. Och då får jag positiva 1,6y. Och det är lika med 16, den står kvar. Men vi dividerar med 1,6 för att de ska bli en etta. Och då måste jag göra likadant på vänster sida om likhetstecknet. Och då får jag att y är 10 eftersom 16 delat på 1,6 är det 1. För att få fram z så använder vi en av de här som vi hade. Jag väljer denna nu. Och byter ut bara y-et här mot 10. Eftersom vi har ett y från början och vi vet att y är 10, så byter vi ut det. Så z minus 10 plus 4 är lika med 0. Så z minus 6 är lika med 0. Och då tar vi plus 6 på båda sidor för att bara få z kvar. Så z är en 6a. Se, då så har vi... Ska vi titta, vad har vi bäst här? Ja, vi har ingenting, så här måste vi förlänga båda. Då måste vi ha en som är minus och en som är plus. Vi tar femma på hela den här raden, för då får jag 20x här, precis som jag skrivit där. Och här tar vi minus 4 så att jag får minus 20 här. Och då måste jag ju självklart multiplicera med minus 4 på hela raden här. Så då får jag det här nya, det är bara att vi har förlängt det lite, det här ekvationssystemet. Men de försvinner där, och 35 minus 32 är 3y, och här får jag att minus 45 plus 40 är minus 5. Dividera med 3 för att bara få y, och då får jag att y är lika med minus 5 tredjedelar. Vi håller kvar det bråktalet där, eftersom det inte blir något exakt svar i decimalform. Och då väljer jag en av mina ekvationer här, jag tar den här och byter ut y där. Mot just minus 5 tredjedelar. Så 5x plus 8 gånger minus 5 tredjedelar. Den kanske är lite lurig, men 8 gånger 5, det är ju 40. Det är så man räknar med bråk. Multiplicera in. Så 5x minus 40
tredjedelar är lika med minus 10. Vi flyttar över detta. Vi tar plus 40 delat på 3 och då måste vi ha likadant på höger sida om likhetstecknet. Så jag får 5x är lika med minus 10 plus 40 tredjedelar. Och då vill jag ha tredjedelar här också. Hur får jag en 10 till tredjedelar? Jo, 30 delat på 3 är ju faktiskt 10. Så då kan jag skriva om det där till minus 30 tredjedelar plus 40 tredjedelar. Och då får jag att 5x är 10 tredjedelar. Och här blir en liten luring. Då måste vi dividera med 5. Och räknereglerna säger att då du får 10 delat på 3 delat på 5. Och nu syns det lite dåligt där, men du kommer få 2 tredjedelar. Skriv av denna i ditt kollegieblock och sen så gör du om den om en liten stund.